Hugo Karlsson föddes i Fagerhult 1903 och var son till statakaren Karl Markelius Pettersson och Kristina Lovisa Karlsdotter. 1904 flyttade familjen till Stensholm vid sjön Bällen och blev arrendatorer. Där bodde sedan Hugo med sin bror Helge, där de tillsammans drev lantbruk. Hugo var en tyst och kanske lite tillbakadragen person, som tidigt visade sig ha konstnärliga anlag. Han var autodidakt som konstnär, alltså självlärd, men blev mycket duktig. Främst målade han landskap och naturmotiv, men målade också porträtt. Albert Engström skrev om honom så här. ”Jag har två tavlor målade av en smålänning för ett par år sedan. Ett landskap där vördnaden inför skönheten strålar ut i ödmjuk naivitet. Och en scen från en marknad. Målaren har aldrig varit på någon konstutställning, känner ingen konstnär, har möjligen sett några oljetryck men han är en konstnär av Guds nåde.” Skrev alltså Albert Engström. Hugo Carlssons tavlor finns i många hem i Krokshult, men är också spridda långt utanför socknens gränser.